Hej allihop och hjärtligt välkomna till vloggen idag. Jyrgas heter jag och idag så ska vi laga en rostad paprikasoppa. Den som lagar maten idag är Glow som vanligt och jag ska tala er igenom vad det är vi ska göra för någonting. Och Glow kommer börja med att hacka vitlöken. Under tiden Glow hackar här så kan jag meddela att den här vloggen kommer att vara en matlagningsvlogg. Men vloggen imorgon kommer att vara lite annorlunda. Då ska vi ha en liten vanlig vlogg tänkte jag. Eftersom vi har haft två stycken matlagsvloggar efter varandra. Så imorgon blir det alltså en vanlig vlogg. Idag till lunch så käkade jag tonfiskröran som vi gjorde igår. Den var helt okej faktiskt. Jag är inte sådär jätteförtjust i tonfisk men ja, det funkade. De andra på jobbet, ja, de fick pizza. Men jag är inte bitter. Och nu så ska jag Glow skala och skära löken. Hacka löken faktiskt, den ska vara ganska liten för den ska ju ge en soppa. Ja, nu när gullöken och vitlöken är färdig så ska vi ge oss i takt med paprikan. Och här har vi grillad paprika och efter det så ska vi ha lite smarriga, fräscha, fina tomater. Och både tomaterna och paprikorna ska grovhackas. Det ser nästan ut som en smarrig laxfilé där, men det är faktiskt paprika. Ja, det där otroligt mysiga ljudet kommer ifrån en tomat. Och det är det vi ska göra härnäst. Grovhacka två tomater. Nu när löken är klar och när paprikan och tomaten är klar, då så ska vi börja brynja vitlöken och gullöken. Ja, nu har vi brynt löken och det är dags att hälla på tomaten och paprikan. Paprikan och tomaten ska vi steka på lite grann och sen är det dags för 3 deciliter vatten. Nu har paprikan och löken och tomaterna fått köra på sig lite. Så nu är det dags att tillsätta vatten. Vi ska ha 3 deciliter vatten. Och så ska vi ha en buljong. Sen så ska vi låta det här koka i ungefär 5 minuter. Efter det så ska vi mixtra det och sen är soppan klar. Nu kan man tillsätta lite salt och peppar, svartpeppar naturligtvis. Och sen om ungefär 5 minuter så får man se till att mixtra ihop det här till en riktigt fin soppa. Och sen är det bara att käka. Och så här ser den ut när den är klar. Mums filibabba. Jag heter Jyrgas. Hello. Och jag hoppas att ni har haft en trevlig stund. Kom ihåg, imorgon så blir det en vanlig vlogg. Ingen matlagningsvlogg. Vi ses imorgon. Hej då!